Om min, mitt fodral. Sorry. Oh. Gud, jag ser ut som ett spöke. Vad fan hände? Ja, men man blir... Kolla, bitter, alltså, han är bitter idag. Sluta, alltså, du är helt respektlös. Om det är någon som är respektlös så vill du. Sluta bete dig. Jag säger, jag vill inte vara med. Nej, var inte med. Du behöver inte vara med, men du behöver inte låta så där, eller hur? Det där är respektlöst. Ja, och folk säger att jag är respektlös. Ja, men du är det. Alltså, jag filmade bara dig lite grann. Och jag vill inte vara med. Och, men du sitter och håller på med massa annat skit som man får skämmas för. Och jag vill inte vara med. Nej, men du behöver inte, säger jag. Och inte vara med på det. Ja, tyst. Som sagt, de ska alltid förstöra mina videon på något sätt. Det är som vanligt. Ja, men... vad heter det? Kan man vända den åt det hållet? Ja, då ska man spänna. Nej, det kan, du måste stänga av det där. Ja, men... eller så har vi den så här nu. Går det att sätta dit den så här? Nej. Ja, om man vänder den om. Den har en sån skruvgrej. Går det på den? Ja, så. Titta. Titta. Det. Nej, för jag tänkte jag skulle göra en liten grillmuppa. Nu kommer det bli lite skakigt här med telefonen, men vi ska göra det bästa för att sätta dit den. Så gott det går. Ja, sådär. Sådär blir bra. Jag känner mig... kan man inte zooma in lite grann? Jo, det borde man kunna. För det var lite väl... det var inte när han spelade sådär. Jo, men det gjorde ju visst. Jag gjorde ju det nyss. Tryck på kameran. Och så där nere ska det gå. Vad konstigt. Krille! Sluta. Så där är det alltid när man gör mat. De är där och gräver i det innan man äter. Vänta, morsan har med sig en grej. Hej morsan, jag är jättehungrig. Kan vi pussas? Och då pussas. Eller hur, vi pussar mamma. Nej, ingen pussi pussi. Oj, förlåt. Jag har mått såret, förlåt om jag inte menar. Så då. Så, är du glad nu? Är du bra nu? Så. Är du jätteglad? Det här blir bra. Jävla hår. Nu spelar jag in ifrån mobilen för att jag har inte min kamera uppladdad, så jag tänkte passa på och fixa det. Andreas Tynys. Sluta böla på. Mäns päls kommer det göra. Ja, ja, men så är det ju. Annars så kan du sätta fastarna där borta medan vi äter. Och så tar du dit vattenskålen åt han. Så kan du göra det, tror jag. Kom. Kom. Gud vad du har snurrat den där. Den där. Den där. Stanna. Får jag låna den? Stanna. Den kan vara lite varm. Så, titta. Här är allt grillat. Kom. Kom. Oj, så där får vi göra. Hur långt? Jag har sett den där. Så, vi tar lite ris. Nu vart det mycket av allting här, men det gör inget, då kan man äta det till middagen sen. Lite ris. Vad är det där då? Det där är sån här vitkålsröra som jag brukar göra ibland. Som Christian älskar. Aha. Ska vi se. Ska jag ta... men gud. Kan du fylla på några potatis? Mm. Kolla. Champinjoner måste vi ha. Känns hår överallt. Paprika. Är det så gott? Måste vi ha... vi måste ha en majs. Det var något. Så. Så länge. Ska jag ta korv på bröd? Jag tar den.
Ja, nu sitter Kelini där borta för att annars ska han upp och hänga i våran mat. Så han får leka med sina leksaker där borta. Sin pinne och det. Hoppas att ni mår bra förresten. Det är ju jag, för det är en härlig dag idag. Varm och nice. Det är liksom rena sommaren. Så vi tänkte att vi liksom skulle göra det här till en grilldag då. För att, jag menar liksom, passa på när det är varmt. Mm. Korv och bröd. Och just det, jag vill ha lite sån där kol också. Annars kommer mina barn äta upp allt. Jag vet hur det är. Den där kolen är jättegod. Här är kolröran. Blomkål. Sröran. Nu ungefär när man grillar så är det precis som jul. Ungefär du är. Det finns 1000 jävla saker på bordet. Men vi hade väl ett lock till den där? Ja, det är bra kanske att hämta den. För jag vill inte ha flugor och skit in. Jo, det är det. Den är på... Ja, du kan ta den också. Sen vi kollade på det där fakta och grejer. Du pratade med att det fanns 6000 miljoner jävla äckliga bakterier och skit på flugorna på ben. Så vill jag inte... nog inte ha dem på min mat. Mm. Och så har vi färska grönsaker. Mm. Det är kvar. Nej. Vadå? Långt ur den där bredvid där. Det går alltid fortare att äta än att tillaga den. Hoppas att ni också haft en mysig, trevlig dag idag och grilla och grejerna är så här skönt. Visst är det vi 17 plus grader, kille? 19. 18? 19. 19 till och med. Mm, det är nice. Det fattas en sak där med osten. Nej, men... Osta. Hamburg. Blomskål. Ja. Kommer vi att fötta hela dagen? Det fattas. Grillad majs, det är så jävla gott. Bra att tjäna på. Mm.
sen är det tillbaka. Jag tror vi alla var hungriga för vi var ute ända sedan i morse. Jag håller på att rensa rabatterna för att få upp mitt växthus. Vi ska hämta stolen där borta. Istället för stål. Det är... Vad är majsen? Du åker ner. Jag var hungrig, kan jag säga. Nu känns det som att jag bara slängt mig i maten, men det tror jag ser säkert ut som. Alltså jag var skithungrig. Och jag kan inte äta för lugnt heller för mycket. Lite sallad. Jättevackert. Så. Kanske en vecka med två. Det där var jättegott faktiskt. Liksom en chilensk potatissallad, blomkålsröra, sallad, lök, tomat och gurka. Vad fan måste jag ta? Bostongurka med bostonmajo, ketchup, senap, hamburgare, kött, grilla grönsaker, korv och bröd. Alltså det kommer räcka till sen också, det är bra. Behöver vi inte laga någon middag sen? Eller hur? Mm. Perfekt ju. Ja. Men i alla fall, jag hoppas att ni har haft en trevlig stund, även om det varit som att jag stress åt här, kände jag. Men jag var döhungrig. Vi har varit ute i flera timmar här och man blir hungrig när man är ute i friska luften. Och håll på och rensar för vi ska få upp en odlingslott här, eller växthus, så att vi kan plantera våra eget. Jag tänkte att jag skulle göra en vlogg på det, när vi får upp den och fixar, om ni vill det. Men fortsätt tummen upp, fortsätt prenumerera, hoppas att ni får en bra dag och var positiva, visa kärlek. Och glöm inte bort att kärlek övervinner allt, vi ses i nästa video, ni får ha det så bra. Glöm inte bort att älska er alla, hejdå! Den är god.